Välkomna hit till Taxinge slott vid Mälarens strand. Vi börjar nu en serie program som heter En sång om glädje, fylld av kristen musik och många härliga artister. Vi kommer att hålla till i det gamla stallet här vid Taxinge. I bottenvåningen är det galleri och sportbilar. Och på övervåningen, där har man gjort en konsertlokal. Och där ska vi sjunga om vår glädje och vår tro. Vi är allesammans välkomna. Oh.
make it. Jag har förstått att du blev upptäckt i Örebro av alla ställen. Ja, 1986 utav en grupp som heter Big D som var stora då. Så jag och min syster fick höra med dem och det var en fantastisk stort steg för mig att få höra med det stora bandet i Örebro. Och så har det hela vägen till min karriär faktiskt genom dem. Spännande. Ja. Vad hände sen? Jag vet att du har ju varit med i Melodifestival, du har haft hits och man läser din resumé så tänker man, wow, vad du har hunnit, vad du har gjort. Ja, åren har gått. min karriärresa har ju varit då allt ifrån turnéer, Melodifestival, allt ifrån komma två till etta till åtta och sist. Ja, det är inte dåligt. Men sen har du gjort annat också. Jag höll på att säga lite underliga saker, men det är väl inte underligt. Men det är inte bara sångarkarriären du har sysslat med. Nej, jag har ju två passioner i livet. Stora passioner, och det är mat också och musik. Och jag har fått tagit med mig det jag har fått uppleva genom min karriär. Olika middagar, speciella middagar. Fantastiska smaker som jag sedan från min minnesbank har lagat hemma. Och i och med att jag gillar att laga mat och bjuda hem gäster, gärna flera, och så har jag alltid haft något kvar att göra när gästerna kommer. Så att de får vara med, för att det är en isbrytare, man får vara med och hjälpa till i köket. Och istället för att bara stå och kan jag göra något, så får jag se till att de har något att göra. Och det här har utvecklats till att jag varför inte kombinera mat och musik? Så jag har kombinerat en som jag kallar för sinnenas afton. Och där jag tillsammans med gästerna lagar mat utifrån mina recept. Och sedan så stämmer vi upp till sång, jag tar med mig en gitarrist eller en pianist. Och när vi har dukat färdigt buffén så sjunger vi tillsammans. Eller bara jag, men ofta så blir det tillsammans. I och med att det blir otroligt trivsamt.
Sen hände något alldeles speciellt i ditt liv här, rätt så nyligen. Berätta. 2008 så blev jag nyfrälst. Jag har ju hela mitt liv varit kristen. Och jag har ansett, ja, jag har hela tiden förstått vad kristendomen är och Gud och Jesus och så. Men 2008 så landade verkligen vad det var Jesus gjorde på korset. Vad det var som gjorde att vi människor kunde gå, finna en väg. Och just den här stora förlåtelsen som är så viktig. Så 2008 blev jag nyfrälst. Och sedan ett år senare så fick jag då erbjudandet att döpa mig. Men det tog ungefär ett år. Därför att insikten av dopets innebörd kom till mig då. Från nyfrälst till 2009. Av vad det är man gör. Man står upp och man lämnar sitt gamla liv. Man får stå upp till någonting nytt. Och verkligen proklamera för omvärlden. Och jag bestämde mig då mars 2009 att jag bestämmer mig för att gå den vägen som Jesus har visat. Kom från en värld fylld av kärlek hit till vår mörka jord för att visa den väg vi ska vandra och att ta
mountains we must climb. Supply us with the strength we need. Give us strength till we reach the other side. No more crying. No more crying. We are going to see the King. Cause we no are going to see the King. We are going to see the King. No more crying. No more crying. No. We are going to hallelujah. See the King. Hallelujah. Took his blood and he washed my sins away. Oh, yes, there are those of us who lay down our lives in vain until we meet on the other side. Hey. No more dying there. No more crying. We are going to see the King. Gladys. Underbart fantastiskt. Jag är helt slut. Kära tid. Vi går in i avslutningen på det här programmet. Och vi slutar med en sång som ofta önskas. Förunderlig nåd. Och med den tackar vi så mycket för ikväll. Och hälsar er välkomna till nästa gång. Hej så länge.